Här har vi då tema för dagens webbinarium, matematik och barnets språkliga utveckling. Och det där som ni ser av logon där, så det är just Lomatica och det där ändå inom skolresurs och det där Centret för livslångt lärande som vi presenterar idag. Här kort om programmet. Under den här knappa timmen då så kommer jag att starta i den här teoretiska bakgrunden. Så vi gör en avstamp där och funderar kring matematik och språklig utveckling. Men ganska snabbt kommer jag in på det där, också er som pedagoger, hur vi kan stödja barnet i det här. Och en ganska stor del av tiden kommer jag sen att presentera olika konkreta aktiviteter och hur de kan användas för att det där stödja de här barnen. Allra först, varför? Jag har skrivit matematik och språk hör ihop, och egentligen hör ju allt lärande och språk ihop. Det här bottnar sig i den här socialkonstruktivistiska synen på lärande, att det är mycket kopplat till vårt språk och kommunikation överlag när det gäller lärande. Det är samma syn på lärande som finns i våra styrdokument. Och där lyfts det väldigt starkt fram det här att barnet ska känna sig delaktig i det här. Det är barnet som lär sig, men att vi som pedagoger behöver finnas där och utmana och skapa förutsättningar för det här lärandet. Och det är med de tankarna som jag det där har lagt ihop den här presentationen också. Men just kopplingen matematik och språk. Här har jag plockat med några punkter. Och den första är väl ganska självklar. Att kunna sätta språkliga etiketter på saker och ting stöder barnets tankeprocesser. Och det är ju det. Att det är lättare att tänka om man har ett ord att tänka med. Och kommunicera överlag. Nästa tror jag att ni alla som pedagoger också ser som ganska självklar, bekant. Hemförhållande i barnens tidiga år är jättebetydelsefulla med tanke på barnens skolframgångar. Och det handlar ju inte bara om matematik och språk, det handlar överlag. Att det här hemmet och deras inställning till barnet och barnets kontakt och möjlighet att kommunicera och bli hörd och få det där respons, så det är så viktigt. Men vi vet också att alla barn har inte möjlighet att få det i tillräcklig grad. Och det har ju visualiserats och synliggjorts väldigt starkt under det här senaste halvåret. Och det där, vi har lärt oss väldigt mycket nya saker på grund av de här omständigheterna vi lever i. Som extra mycket betonar den här betydelsen av hur viktigt det är att alla barn får det här stödet. Oberoende av det där. Och det accentuerar också den här differentieringen, hur vi kan stödja de här barnen extra mycket när vi träffar dem i daghem och förskolor och det där vi möter dem och där barnen faktiskt vistas en väldigt stor del av tiden. Den här utvecklingen i den här åldern, alltså det där, barnets tidigaste år när det gäller språklig utveckling, så den är ju enormt snabb. Och det där, allt vad vi kan göra under den här perioden så är så viktigt. Forskning visar att barn som har goda matematikfärdigheter har större sannolikhet att skapa färdigheter som stödjer språktillägnande och läsförståelse i andra ämnen. Det här är en svensk undersökning och där hade man då studerat vitsord. Det handlar om årskurs 9, alltså när barnet eller eleven då går ut ur grundskolan. Och man hade då utrett de här sambanden åt olika håll. Och då ser man att det här matematikfärdigheten är väldigt viktig med tanke på det här lärandet där. Men det som man inte ser något samband med är till exempel kunskaper i läsförståelse. Att det skulle ha direkt betydelse för matematikfärdigheter. Så det är den här ena vägen där man hittar det här sambandet. Matematik är väldigt viktigt. Och egentligen är det ganska
om man tänker på det, vad handlar matematikfärdighet? Det handlar om att tänka logiskt. Och det är ju en färdighet som vi behöver i alla andra ämnen. Så det är viktigt. Men om vi tar det här punkt nummer 4 där. Så det är ju inte bara för skolan och skolans vitsord. Vi jobbar med de här barnen, utan det är ju för långt fram i tiden. Hela barnets framtid, både det gäller arbete och vardag och hela allting. Och det där är det klart att har man möjlighet att träna upp sin logiska förmåga och tolkningsförmåga och det där matematisk förmåga överlag, så har man nytta av det på väldigt många områden, såväl inom det vardagliga livet som inom samtliga yrkesområden, kan man väl säga. Att det finns väl inte ett område där man inte skulle ha nytta av att ha goda färdigheter och förmågor i det här. Jag sa att den här åldersgruppen är väldigt viktig och en väldigt känd vad ska man säga, teori här är den som kallas Matteuseffekten, att matematisk kunskap och färdighet, så de skillnader vi ser i det när det där barnet till exempel börjar skola, så de tyvärr tenderar inte att jämnas ut när barnet börjar skolan och det där får så att säga ha matematik som ett läroämne där, utan tvärtom. De här skillnaderna accentueras mer och mer. Det kommer in en massa sådana sociala faktorer där, självbild och allt möjligt kommer in i bilden. Så som sagt, allt vad vi kan och hinner göra före det här har liksom utvecklats. De här skillnaderna liksom, gynnar barnen på sikt. Att kommunicera i, med och om matematik. Den här rubriken har jag lånat från det där Camilla Björklunds och det där hennes kollegas det där forskning egentligen. Och det handlar om att det här att prata matematik, det handlar om väldigt mycket. Det är både verktyg och mål och medel, allt i ett. Och de här forskarna, de har delat upp det, exemplifierade. Det kan handla om att beskriva eller förklara rakt av. Det kan handla om att berätta någonting som man upptäcker och erfar, alltså någonting som man inte tidigare har tänkt på, men som man ser eller hör, eller alltså någon förändring, jämförelse och sånt. Eller det kan vara på en lite högre nivå än att man klarar av att föra enkla resonemang. Och det här är olika delar, och det där saker vi kan i vardagen lyssna till där när barnen diskuterar, både i den fria leken men också i de här mera ordnade tillfällena. Och som ni märker här, och ni kommer att märka det hela presentationen, så det är väldigt lite matematiska symboler och tecken och sånt som kommer att synas här, utan matematik är så mycket. Och det där väldigt mycket mer än matematiska räknesätt och symboler och algoritmer och sånt här, utan det handlar om väldigt, väldigt mycket. Om vi går in på vad kan jag och du som pedagoger göra för att stödja de här barnen? Vi kan lyssna in, titta in och följa med var barnet är just nu när det gäller kunnande. Och så är ju vår uppgift att fundera att vad ska vara nästa steg? En sån här lagom liten utmaning för det här barnet som skulle stödja det vidare. Och här kommer, tycker jag, en väldigt viktig sak fram, och det här att i de här åldrarna i synnerhet, och gärna annars också, så funderar vi inte på vad barnet inte kan, utan vi funderar på vad barnen kan. Och kommunicerar det med barnen. Och det där, och funderar på det här nästa steg. Så det handlar alltså inte om att med negativa förtecken utvärdera barnet, utan just det här, att vad är vi nu och vad är nästa steg att lära sig.
Och barn utvecklas lite olika, det kan ta sådana ruscher och det kan vara lite lugnare emellan. Så det där. Så är det. Vår roll är också att lyssna in och det där iaktta vilka begrepp som barnen använder aktivt. Och vilka begrepp som barnen reagerar på, fast barnen inte själv använder det i sitt ordförråd ännu, men vi ser att barnets respons visar att det här är bekant, handlar liksom enligt det här instruktion eller begreppet, så den visar sin färdighet utan det där aktivt använda begreppet. Vi behöver söka fram differentierande uppgifter. Och där är det enklare om samma lekaktivitet kan differentieras istället för att vi hittar på väldigt mycket olika uppgifter för samma lilla grupp. Och det här kommer jag till exempel på lite senare. Sen förstås så behöver vi ju tänka på att barn kommunicerar på väldigt många andra sätt än med ord. Och det är väldigt typiskt för barn överlag att det är hela kroppen som pratar. Barn visar väldigt starkt liksom det där. Att det är med, att det förstår och så här, med, ofta helt utan ord. Det är med gester, miner, rörelser, handlingar och allt möjligt sånt här som kommer in i bilden istället. Så det där, kom inte att säga att unga barn inte matematiserar, det gör de från allra första början. Och det där, med stor förtjusning. Och det är just den förtjusningen som vår målsättning är, att barnen ska hålla kvar och förstärka. Och den här självbilden, att det här är någonting som jag kan och som jag tycker om och som jag är nyfiken på. Och det är den bilden vi behöver förstärka hela vägen. Jag är en matematiskt tänkande person. Och det är därför jag valde att plocka in den här bilden. Det här handlar alltså helt oberoende av kön och hemförhållanden och sånt här. Att det är det här vi strävar mot. Och för att låna den här Camilla Björklunds ord, vår roll är att vara inspiratörer, debattörer, organisatörer i det här arbetet. Och vi är ju inte här ensam, barnen har sina föräldrar och hemförhållande här. Och här är det nog väldigt viktigt att vi kommunicerar med de här föräldrarna och de här som det där barnet det där är tillsammans med också utanför för den här daghems- och förskoletiden på dygnet. För det finns ju fortfarande kvar väldigt mycket sådana här gamla, alla har gått i skola, alla har sina tankar om vad matematik är och så vidare. Och vår uppgift är ju att visa att vad är matematik för de här barnen i den här åldern och det där. Jobba tillsammans och det där, tipsa varann och diskutera varann och sånt här. Och så här kan det ju vara bra att när man har några träffar och sånt där föräldrarna är med, att ta in sådana här aktiviteter som ni jobbar med och visa att så här gör vi. Att det här är matte. Och det där synliggör det här också för den här hemmagruppen och hemmadelen av barnets vardag. Vad kan vi mer göra? Jo, vi kan jobba med frågor. Och det här med att ställa frågor, så det är någonting alla pedagoger gör. Det finns forskning om hur man har räknat antalet frågor per dag och det liksom kommer upp till nästan astronomiska siffror under den här tiden som barnen är på daghemmet. Men alla de här frågorna är inte produktiva. Utan typiskt för produktiva frågor att de är liksom genomtänkta. Och det finns ett klart syfte att man det där stöder barnet. Den här listan, så den är det där då lånad från det här Ingegerd Elfström och hennes kollegors forskningssammanställningar. Det är rikssvenska forskare och det där, den här listan har egentligen kommit till inom det här naturvetenskapens didaktik, men det fungerar precis lika bra inom matematiska områden. Och det där, de delar in de här produktiva frågorna i 5 undergrupper. Och den första så kallar de då frågor som ökar barnets uppmärksamhet.
Och det passar just in i det här att vår roll är att stödja barnet vidare, att hjälpa barnet att fokusera på någonting som barnet kanske inte själv har märkt när vi ser möjligheter till någonting som kan vara värt att fokusera på, begrunda, iaktta, lära sig. Så hjälper vi barnet genom en fråga. Har du sett? Oj, titta där. Kom hit så får du titta på någonting. Och sen är den andra gruppen frågor som får barnet att räkna och mäta. Hur många steg tror du att det är dit? Hur skulle du kunna mäta? Hur långt tror du det är? Allt som triggar barnet att kolla det genom att räkna eller mäta på något sätt. Sen har vi frågor som gör att barnet börjar jämföra, upptäcka skillnader. Det här är någonting som syns väldigt starkt i det här styrdokumenten också. Och det är det här jämförande, kategoriserande, systematiserande och sånt här. Så det är ju jättetacksamt för den här åldern. Inomhus eller utomhus. Och att lyfta fram skillnader. Ser du någon skillnad? Ser du någon likheter? Och sen kommer vi in på det här med sorteringsuppgifter och det här som jag kommer strax till. Frågor som leder till utforskande. Vad händer om vi häller det här? Vad händer om man skulle lägga två på varann? Vad händer om vi gräver där? Vad händer om vi står så här? Och sen har vi det som då kan leda till problemlösande. Och här är en typisk sån här differentieringsgrej. När barnet till exempel redan har sorterat någonting på ett sätt. På vilket annat sätt tror du att du skulle kunna ordna det här? På vilka olika sätt kan du ställa de här klossarna? Och så vidare. Skulle du kunna få vågen att väga jämnt? Eller skulle du kunna få allt möjligt som leder till ett problem som barnet försöker lösa på något sätt. Ofta förstås gärna tillsammans. En del barn tar mera utrymme och andra mindre, men det här med att följa och härma är ju jätteviktigt här också. Sen en liten vink till alla oss vuxna att vi är modeller hela tiden, om vi så vill det eller inte. Och det här med att använda korrekta begrepp själv, så det där kan man ju ibland behöva påminnas om. Medveten vuxna ger medvetna barn, säger Margareta Forsbäck. Så egentligen så mycket är det som jag talar om det här, sånt som du gör dagligen. Men nu handlar det om att sätta då matematikglasögon på sina egna behandlingar, barnets handlingar och de aktiviteter vi gör. Att kan vi på något sätt fokusera på det här, kan vi förbättra det vi redan gör med det där. Och en sak är då att titta och lyssna på de begrepp som vi själva använder. Och här har jag några exempel. Begreppet mindre är ett typiskt begrepp som används ganska halvslarvigt, ofta både vuxna och barn. För barnen kan det bero på att det är lite oklart för dem vad det här begreppet egentligen handlar om. Och det där, så de använder det för allt möjligt, men också vi vuxna så det där har ibland den ovanan att använda det lite slarvigt. Menar vi kortare? Eller menar vi färre? Eller menar vi yngre? Så då ska vi använda de begreppen. Här är en annan lista. Närbesläktade men absolut inte identiska. Och det där begrepp boll, cirkel, kula, klot. Här hör man ofta att det finns en viss förvirrelse i de här begreppen. Att vad är det? Vad är själva formen och vad är föremål här? Och det där. Ta gärna upp det med barnen och fundera högt och kommunicera tillsammans. Och här är ännu en liknande ramsa här. Ruta, fyrkant, det kunde stå också fyrhörning, kvadrat, rektangel.
är det identiska? Är det någon som är överordnat, underordnat och vad handlar det riktigt om? Just i det här fallet kan man använda flera ord för samma sak. Här finns plats för mycket diskussion. Rådet är ju att fast det är lite frestande ibland och barnen är väldigt unga så undvik att falla in i det här att tala babyspråk och hitta på babybegrepp för det där andra saker just för att barnen är så små. Det är ju i bästa välmening, men egentligen så gör vi barnen en björntjänst, för det här att lära om är ju helt onödigt, för det är lika bra att lära sig det korrekta direkt, och det klarar de. Det där barn klarar väldigt komplicerade också begrepp. Först passivt och så småningom aktivt, och det finns inte några större risker där. Men gärna på väldigt många varierande sätt i olika sammanhang, och det där så att de förklaras med vardagliga ord åtminstone till en början, och så småningom så växer det här begreppsförståelsen. Och det där här talar man om begreppsuttryck och begreppsinne eller förståelse. Och ett typiskt exempel på det här är till exempel räkneramsan 1-5. 1, 2, 3, 4, 5 kan väldigt många barn räkna. Så det där uttrycket finns. De kan uttrycka de här begreppen efter varann. De har lärt sig, de härmar. Men det betyder ju inte att alla de här barnen som kan rabbla 1-5 sådär som rinnande vatten har en förståelse för vad det här 1, 2, 3, 4, 5 innebär. Och det kommer ju ganska snabbt fram om man utmanar den här förståelsen med olika aktiviteter och sånt. Att har de faktiskt den förståelsen är det bara en trevlig ramsa som har fastnat. Vad är då viktiga begrepp? Här finns en lista. Den är definitivt inte komplett, men den bara liksom visar liksom vad det till exempel kan handla om. Väldigt vanliga vardagliga begrepp, men inte för alla barn. Och det här är ju då begrepp som när man märker att här finns inte ännu den här förståelsen, så då är det ju precis just det som behöver tränas i många olika sammanhang och med lagom utmaning som ökar vartefter. Och här finns ju enormt många möjligheter, precis när som helst i vardagen. Påklädningen, matsituationer, när man sitter i ring, när man rör sig, när man står det där i kö på led och så vidare. Och det där, använd de här begreppen konsekvent och tydligt, så det där uppfattas. Och också här så ibland så där halvslarvigt så pratar vi om till exempel vid påklädningssituationer att den där foten och ena foten och andra foten. Och lika bra kan vi använda begreppen höger och vänster där. Och det där, träna in det med lika mycket arbete och med lika mycket tid som går. Längst ner på listan så finns en komparation på färre färst, och där är det där färst inte så där väldigt allmänt ens för vuxna, men det är helt korrekt alltså. Och andra komparationer så kunde finnas här precis på listan likaså. Lång, längre, längst, lite mindre, minst och så vidare. Så det här är ju sånt här som är tacksamt att öva gång på gång så att förståelsen faktiskt finns där och den sitter. Och det här har de ju väldigt, väldigt, väldigt mycket nytta av det där hela vägen här efter de här barnen. Det är liksom automatiserat att det inte går massa energi till det här. Då kommer vi in på de första aktiviteterna, och där kommer just de här begreppen. Här plockar jag bara på det där terrassbordet några föremål från naturen, och det där, här kan man differentiera det. Handlar det bara om att fundera det där vad det finns lika många av, fler än eller färre. Och nästa steg är ju att göra ett slags uppdrag att hämta lika många löv, hämta lika många kottar eller hämta lika många pinnar, för att inte tala om att hämta flera pinnar
eller färre pinnar. Och det där, då det där får man ju det som ett uppdrag att lösa. Här har vi en aktivitet som passar för väldigt unga barn. Och den har jag kallat Hitta maskoten. Och här har jag då tänkt att det finns en maskot som barnen känner till. Den har säkert ett namn. Och den här maskoten figurerar varje dag. Så när barnen kommer på morgonen så sitter maskoten någonstans i utrymme. Och när vi sitter i samlingen till exempel så det där, utan att gå och röra maskoten, så att förklara med ord var, först hitta den förstås, men det brukar barnen vara jätteduktiga på, men sen att förklara med ord att var är maskoten just nu? Är den uppe på hyllan eller är den på golvet eller är den under någonting eller ovanför? Det finns väldigt många olika fina begrepp att få in här. Och det där, så en så enkel övning så kan ju fungera för de här allra yngsta. Här har vi en aktivitet som handlar om barnets gestaltningsförmåga. Och det där, det handlar egentligen det där maskotaktiviteten också om samma sak. Att se förändringar och beskriva de där förändringarna. Den här tösen där får det där representera då ett barn. Och den allra enklaste formen så det där, så är barnen till exempel parvis. Och den ena barnets uppgift är att blunda först. Och under den tiden då barnet blundar så får kompisen ändra en rörelse. Man lyfter en hand eller står på ett ben eller någonting sånt här. Att man ändrar sin ställning på något sätt. Och när barnet får lov att öppna ögonen så det där, så får det där han eller hon då försöka med ord beskriva vad det är som den här kompisen har gjort. Att vad är det som har ändrat. Mera utmanande blir ju övningen direkt om det är det där flera saker som ändrar. Eller om det är som mindre, alltså detaljer som är det där svårare att upptäcka. Det kan vara någonting i klädseln. Så uppdrag är att ändra någonting i min klädsel. Eller något så här. Så det där, och där är ju regeln att flera saker och det där mindre skillnader, liksom mindre synliga skillnader. Så det där, så gör ju den här samma uppgift med det där utmanande. Här har vi egentligen samma lek, men nu är det ju inte barnets rörelser eller ställningar eller klädsel det handlar om, utan här är andra föremål som är placerade någonstans, de kan vara inne eller ute. Och ju mer likadana föremål, desto svårare uppgift. Och ju fler föremål, desto svårare uppgift. Men annars är ju det ensamma. Att det barnet som blundar ska när hon öppnar ögonen försöka med ord förklara vad det är som har förändrats. Och här är det ju viktigt att då allra först gå igenom vad är det för föremål helt enkelt. Vad heter de här föremålen? Vad brukar jag kalla dem? Lite i samma serie, den här leken har ni alla garanterat lekt, men kanske under olika namn. Jag har hört benämningar som pipleken, russinleken, alla möjliga andra namn på det. Men av korthet så handlar det om att vi har en samling föremål inne eller ute som är då placerade så att vi vet vilka föremål vi ska det där fokusera på. Och det där, medan ett barn blundar så bestämmer de andra i gruppen vilket av de här föremålen vi tänker på. Men vi säger inte, vi visar inte någonting, utan sen när barnet öppnar ögonen så är det barnets uppgift att försöka gissa vilket föremål vi andra tänker på. Men här igen, istället för att
att låta barnen säga bara, är det den här, är det den här, är det den här? Så triggar vi upp utmaningen lite genom att mer eller mindre kräva att barnet säger, är det grodan, är det huset, är det ängeln? Och det här är ju ett lätt sätt att göra utmaningen större och öka barnets ordförråd. Och sen beror det på vad vi har valt för föremål just den här gången. Så gå inte med på det här med den här och bara där och där och där, utan det där. Jobba på det här språkliga i allt vad vi gör. Mera utmaningar. Här har jag det där, plocka in det här att använda uppdragskort. Ofta i kombination med olika slags påsar. Det här påsaktiviteter så har ni säkert använt i olika sammanhang. Och det här uppdragskorten passar bra att ha i sådana hemliga påsar. Där barnen enskilt eller parvis får dra ett kort med ett uppdrag. Då, innan ni påstår att men våra barn läser inte, så det är ju helt, så är det. Men jag påstår att man ändå kan ha den där texten där med bild. Och i synnerhet när man använder de här samma korten många gånger, så till slut så blir det nästan läsning, för de kommer ju ihåg. Men det där, här behövs det alltså självklart förstås hjälp av en vuxen eller ett läsande barn. Och om ni har hunnit titta på uppdragen, så ser ni att här är ganska stora utmaningar redan. För här är inte nog med att här är en utmaning, och här är ofta till och med 2 utmaningar i samma uppdrag. Hämta 5 löv, men sen kommer ett kriterium till. Inget av löven får vara lika stort som ett annat löv. Eller ställ dig bakom någon som har en blå tröja. Så då behöver man både veta vad bakom är och kunna färgerna. För att inte tala om den här bilarna. Hämta 4 bilar, varav hälften är gula. Så där ser ni att utmaningarna så är den väldigt mycket större än jämfört med de här tidiga aktiviteterna. Och det där, sådana här uppdragskort, det finns färdiga på olika ställen om man söker till exempel på nätet, men det där, har man bara tid så det där går det ju också bra att tillverka dem själv, kopiera ut och laminera, och då förslagsvis förstås använda såna begrepp och det där och ord överlag som ni har märkt att de här barnen har svårt med. Att det är liksom så att säga träffsäkra de här korten, att vi övar precis det som just nu är aktuellt för de här barnen. Nästa aktivitet så liknar lite. Här är det där kortet då, som instruktion bredvid det där tärningens ögontal. Så här behöver man alltså en tärning. Och när man rullar tärningen så visar det ett ögontal. Och då tittar man bredvid tärningens bild där med ett ögontal, och så kommer uppdraget. Och så här kan man ju hålla på så länge barnen har det där intresse och koncentration att utföra det här precis på samma sätt som det där i den förra aktiviteten, så det där kopierar man och laminerar, och så kan det här användas många gånger både inne och ute. Det här som ni ser ett utekort, men lika väl kan det vara ett innekort som man har det där. Här har jag för enkelhetens skull gjort att ögontalet och talet i uppgiften är det där samma, men det behöver det ju inte nödvändigtvis vara. Och bilden hjälper ju som stöd för de barnen som det där har liksom ett synminne just för bilder, så det kan stödja. Och gärna mycket rörelse med i bilden. Hämta, föra, samla, allt möjligt sånt här, så att man får jobba med hela kroppen i de här övningarna. Olika rörelsebanor funkar ju på samma sätt, att då är det här uppdraget vid platsen där i salen, och det där med tärningen, så
hoppar man runt en bana och när man kommer till ett ställe så finns det en aktivitet att göra och så får man skutta vidare med tärningen så att man själv är en spelpjäs i det här uppdragsbanan. Och det där, sen för att spara egen tid och energi så när barnen sen har samlat både löv och pinnar och det där växter och stenar och vad det nu handlar om här så det där har man ju vanligtvis en hel hög med föremål och då är det ju tacksamt att använda den högen som har samlats där till andra lekar och aktiviteter. När man en gång har dem där så kan man, där passar det bra att börja sortera och jämföra och det där, göra mönster och vad som helst med de här föremålen. I nästa bild så har jag skrivit det där ordet återberättande. Och när man läser forskningslitteratur så det här att vi låter barnen återberätta händelser, aktiviteter, vad vi har gjort under dagen är så värdefullt. För det här ger möjlighet för barnen att tänka igenom, reflektera, lägga ord på det man har gjort, lyssna in hur andra beskriver det och det där, så de här samma sakerna och händelserna så det där får ord och det där här är ju verklighetsspråket väldigt viktigt med. Barnen har ju i regel lättare att återberätta om det finns något stöd av bilder, föremål, att om man har varit ute och gjort någonting så att man kan ta någon bild eller ha med sig ett föremål eller något sånt, så är det ju lättare att koppla till det där, men det behövs absolut inte alltid. Det att barnen får dokumentera själv, om man har då det där lärplattor eller något sånt som de får använda att dokumentera där ute, eller om de har ritat där ute så det där, det stöder ju många det där förmågor och kompetenser och färdigheter det också. Och det där, här har jag dokumenterat en aktivitet som vi kan låtsas att vi har gjort idag. Fast nu snön är åtminstone inte här. I mina delar är det där finns på marken. Det här är en aktivitet eller en lek som hör till en av mina favoritlekar, nämligen Vilken ska bort? Och då samlar man 4 föremål eller fler. Men kanske inte färre än 3 åtminstone. Och det där, uppgiften och instruktionen är lätt. Barnen får fundera, titta på föremålen. Förstås har vi då funderat vad det är för föremål. Men sen kommer uppgiften. Om du tittar på de här 4 föremålen, så vilket av de här föremålen tycker du att inte hör ihop med de andra föremålen? Och varför tycker du att det här föremålet inte hör ihop med de andra föremålen? Och här brukar man få härliga motiveringar. Barn tänker med alla sinnen. Och det kan komma mest ljuvliga motiveringar och sånt. Men oj vad vi får använda ord. Lyssna på andras beskrivningar och allt är rätt. Allt är det där. För instruktionen är ju vilket tycker du att ska tas bort. Så det finns alltså ingen facit. Men det finns en massa förklaringar. Och det där, ännu fler motiveringar. För att inte tala om sådana sociala förmågor som att vänta på sin tur och lyssna på andra och respektera andras tankar och så vidare. Så därför tycker jag om den aktiviteten. Sen har jag en bild av någonting som du sådär vid första anblicken tycker, ja men det här är ju självklart. Att vi ska använda barnböcker och ramsor och sångtexter. Men samt källor till undersökande och språklek. Och självklart, det här, jag tror inte att det är där han går en dag på det där med barnen där man inte använder sig av någonting av det här. Men här vill jag lyfta fram betydelsen av att man tänker efter att vad är det barnen behöver träna? Finns det någon bok? Finns det någon ramsa? Finns det någon sångtext? Där just de här begreppen, de här antalsbeskrivningarna, de här sakerna betonas.
då är det just den sagan, ramsan, sångtexten vi ska ta. Det har gjorts mycket forskning kring det här, bland annat i Sverige. Och det där, resultaten är väldigt samstämmiga. Att om det här är medvetet från den pedagogens sida, liksom det här valet och sånt här, att man går in i det där böckerna, ramsorna med matematiska eller naturvetenskapliga glasögon och lyfter tillsammans med barnen fram det här matematiska eller naturvetenskapliga eller vad det råkar vara ur det här, processar det och utvecklar det och undersöker det tillsammans med barnen, så det där är resultaten väldigt, väldigt, väldigt positiva. Och det där, ett exempel här, jag hade ett ljuvligt exempel som jag fick ta del av det där här, och då handlade det om en barngrupp som startar på hösten här nu. Efter sommaren så var det nya barn i gruppen, och den här pedagogen märker att många av barnen har ett väldigt svagt språk fortfarande. Hemförhållandena är väldigt olika. Många barn har en invandrarbakgrund, så många av de här mest väsentliga begreppen just när det gäller stor, liten, först, sist och sånt här, så det finns inte ännu den här förståelsen till. Och den saga hon då valde var precis som, nej vänta, det är inte en saga som var bilden, utan hon valde Guldlock och de 3 björnarna. Och tänk vilken mycket matematik och tänk så många begrepp man kan jobba med i sagan om Guldlock och björnarna. Eller som det som är på bilden, här bockarna Bruse och sånt här. Sådana här vanliga klassiker fungerar perfekt här. Men det finns ju förstås väldigt, väldigt, väldigt mycket. Det finns en enorm källa att ta av här. Sorteringsuppgifter nämnde jag redan tidigare, och de är underbara. Och material finns det. Föremål finns det att sortera, inne och ute. Och det där, här kan utmaningarna varieras i det oändliga. Och det där, väldigt tacksamma uppgifter. Det andra är att jobba med det där. Ja, när det gäller sorteringar så förstås här också att ju yngre barn och ju mindre vana barn vid uppgiften, så desto färre föremål, desto mera olika föremål. Och att tillsammans göra upp sådana här modeller hur man kan göra. För att så småningom så blir ju barnen mera självgående, hitta på flera idéer själv och det där, utmana sig själv och härmar varandra är minst lika viktigt. När det gäller mönster så första skedet är ju att upptäcka mönster omkring oss. Se dem och lägga ord på dem. Sen följande skede är väl kanske att fortsätta ett givet mönster. Det har ni på bild till exempel. Hur skulle nästa föremål vara? Var skulle det komma? Hur ska det vara? För att sen kunna skapa egna mönster och det där, sätta ord på dem så småningom. Hemliga tavlan brukar jag kalla den här aktiviteten. Den kan man göra inne. Då behöver man kanske en tom ram av kartong eller en riktig ram om det finns. Eller så är det bara det där 4 tejpremsor på golvet. Och barnen har identiska ramar framför sig och en identisk uppsättning av några föremål. Och det där då, den ena barnet får först lägga sina föremål i ramen. Och det andra barnet väntar. Och sen när de där föremålen finns där i ramen så det här barnet som har lagt de där föremålen ska försöka med ord beskriva var de där föremålen ska läggas, placeras i ramen. Och den här lyssnaren försöker då placera sina föremål så exakt som möjligt enligt instruktionerna. Och sen är det dags att jämföra och byta roll. Det andra är lite i samma stil, så då har man ett snöre eller ett tjockare garn och en likadan uppsättning av pärlor som gärna förstås får vara olika sätt. Och det där så ska de pärlorna träs upp i rätt ordning, men utan att man ser vad den andra gör, utan det är bara beskrivningen som man har. Och här kommer ganska många utmaningar. Här har vi igen någonting som ni säkert gör dagligen. Man spelar, man pusslar, man bygger och så vidare. Det tassiga är att det är ofta de barn som är duktiga på det här, som självmant drar sig till de här, om det handlar om fria uppgifter. Medan de barn som upplever att det här är lite svårt,
undviker det här. Och där har vi ju en negativ spiral. Om man undviker alla sådana här aktiviteter för att det inte känns liksom som mina, så blir ju det här liksom, ökar ju inte den här färdigheten på något sätt. Så här behöver vi det där uppmuntrande och utmaningar på lagom nivå också för de här barnen som inte självmant söker sig till de här aktiviteterna. För de är ju så tacksamma när det gäller matematiska begrepp och det där och aktiviteter. Och uppmuntra gärna, det här gör barnen helt spontant ofta, de tänker högt. Jag flyttar den här, jag ställer den här. Och det där, lyssna på dem. De här tänka högt situationerna och det där. För att höra vilka begrepp barnen redan använder och vilka som de inte riktigt ännu har ord för och så vidare. Och här igen så kommer ju det här, jag menar vilken vuxen som helst, precis som med sagoläsningen, så alla kan läsa en saga och alla borde läsa sagor för barn och alla kan spela pussla och sånt här, men där kommer ju den här skillnaden med vår pedagogiska kunskap, att just hitta det där uppgiften, aktiviteten, sagan, pussle för det här barnet, att vad är det som skulle vara det här som hjälper det här barnet lite framåt, just den här färdigheten, det här begreppen, den här kunskapen. Så där är den här pudelns kärna egentligen. Sen har jag här på slutet två det där bilder som handlar om sagor och berättelser, och en kan jag kalla för sagotering. Det är alltså en term som används just för det här. Här är den här inspirationen en bild för barnen, men det kan lika väl vara en uppsättning föremål, och gärna stå att det finns många föremål av samma slag, men det är kanske olika färger, storlekar och så vidare. Och så börjar ju förstås sagor som vanligt. Det var en gång en liten lastbil, eller vad man nu råkar ha för, eller ett litet slott och så vidare. Men sen är det den vuxnas tur att vara tyst, lyssna, anteckna, och barnet tar över och äger den här berättelsen, känner sig delaktig och det där, berättar den här sagan. Och det brukar, först kommer det väldigt korta sagor, men ju vanare barnen blir som alltid så det där broderas sagorna ut, och det här materialet gör att det blir mycket matematik helt av sig själv. Det handlar om föremål. Det ökar, det minskar, man jämför, man räknar och sånt här beroende på det här materialet som finns tillgängligt där att utgå från just i den här sagan. Och de här sagorna ska ju gärna förstås dokumenteras, kanske printas ut eller göras i digital form och illustreras och så vidare och sparas. Hur man liksom brukar det i mappar eller digitala portföljen, eller hur man brukar att det blir ju härliga texter av dem. Här är ett begrepp som jag bara i det här fallet ganska kort tar upp, för det här är liksom ett verktyg som är väldigt tacksamt att jobba med, nämligen storyline som verktyg. Och då handlar det om temaarbeten, och tema kan väljas nästan var som helst, och i storyline så är det barnen som gör den här storyn, berättelse, medan pedagogens roll är att vara den här line, att utmana barnen med frågor som leder berättelsen vidare, med material som leder berättelsen vidare. Och det här är en sån här grej som behöver ett eget webbinarium eller en workshop så småningom. Och det där. Så här står jag gärna till tjänsten en annan gång, med det tyvärr ryms inte det här med det här, men jag vill ändå ta det, för det är så väldigt tacksamt verktyg när det gäller att jobba med olika teman och det där. Det finns väldigt mycket möjligheter just till exempel med matematisk förståelse och begrepp i det här fallet. Här har jag några källor som jag har använt i det här, och tillbaka till bilden.